Erik, I taber I noget, der ligner aller sidste minut. Hvor ærgerlig er du lige nu? Ja, det er klart, det er jättetufft. Vi gör väl ingen jättebra match idag heller egentligen, utan men vi har 0-0 och vi tycker ändå vi försöker i slutet och vill gå för en trea och tyvärr så gör de ett mål i slutet och det är tufft, men det är inte mycket att göra åt det nu, utan nu gäller det att få ny energi och samla kraft inför söndag. Så får vi en ny chans där. Ja, men vi måste spela bättre helt enkelt med bollen och vi måste i noggranna situationer. Vi måste i båda straffområdet vara bra och få dit bollen i deras mål och försvara vårat mål och gör vi det på ett bra sätt, så kommer det här gå bra. Glæder du dig, eller frygter du den kamp, I skal spille mod Vestjylland på søndag? Nej, men det er klart, at det kommer bli en bra kamp. Det gäller mycket, så att det kommer bli kul. Men det är klart att den är viktig, och jag hoppas verkligen att vi kommer upp I nivå och vinner den matchen. Og hvis du lige skal komme med et lille opråb her til sidst, hvor mange tilskuere håber du så at se på lægterne på søndag? Ja, jeg håber, det bliver fuldt, givetvis, så at vi behøver den hjælpen fra et fuldsat stadion, og det har været perfekt. Mange tak. Programmet blev præsenteret af Oddset.